Invändigt nummer ett, Born to Live, som får en bra inledning på utsidan. Två Blue Jeans and Go On. Men det är ett Born to Live där invändigt. Längre ut även nummer fyra, Prince RTE. In i den första svängen är ett Born to Live med två Blue Jeans and Go On på utsidan. Då är det den sistnämnde som tar hand om täten. Först ytter fyra, Prince RTE. Trea på innerspår, fem Bonnie Pearl, lucka till sju Long Leg Princess. Som följs där bakom av elva Wilma Vici. 500 meters passering, kilometertiden är 1:18. Elva Wilma Vici fram som tvåa i andra spår, tredje ytter åtta My Love ML, fjärde ytter tio Gobernante. Invändigt bakom sju Long Leg Princess, även nummer nio Imperials Elegance. Två Blue Jeans and Go On leder med nummer fyra, Prince RTE på utsidan. Uppvaktar nummer två, Blue Jeans and Go On. Längre ner elva, Wilma Vici. Som följs av åtta, My Love ML. Tio, Gobernante. Tusen meter, 1:18. Med nummer två, Blue Jeans and Go On, som leder här när vi ska ut på slutrundan, följt av nummer fyra, Prince RTE. Vi har elva Wilma Vici, andra ytter, tredje ytter för nummer åtta, My Love ML. Som följs av nummer tio, Gobernante. Invändigt ett, Born to Live, fem Bonnie Pearl. Ut på den sista bort till långsidan med nummer två, Blue Jeans and Go On. Som leder här. Inga attacker kommer ifrån kön där vi har ett Born to Live i rygg på ledaren. Provar möjligtvis elva Wilma Vici via tredje. Har med sig det bakom åtta My Love ML. I rygg på ledaren ett Born to Live. Det är läget när vi har de här med 500 meter kvar. Nummer två Blue Jeans and Go On leder vidare i tredje. Elva Wilma Vici, åtta My Love ML. Ryggledaren för nummer ett, Born to Live. Det är läget här med 300 meter kvar. Med grepp det framme just nu, nummer två, Blue Jeans and Go On. Följt av nummer ett, Born to Live. Långt ner spurtar nummer åtta, My Love ML. Men de har långt fram till nummer två, Blue Jeans and Go On. Här kommer ett Born to Live. Provar att utmana här den sista biten. Två Blue Jeans and Go On. Fortfarande längden till nummer ett, Born to Live. Två Blue Jeans and Go On. Nummer två, Blue Jeans and Go On, och Jorma Kontio. Två, nummer ett, Born to Live, och tre, nummer tio, Gobernante, ordningsföljden 2, 1 och 10. Blue Jeans and Go On är uppförd av Maria Hackarna, och Pekka Toivonen ägs av Grande Hästar AB. Katja Melko tränar, Jorma Kontio körde till segern. Segertiden 16:05. Hederspris till segrande hästägare. Jorma kommer upp efter seger med Blue Jeans and Go On, som tränas av Katja Melko. Kör ju lite senare Billy Idol här, ska vi höra vad Jorma har att säga om den hästen också. Samtidigt som det är defilering nere på Kalmar till V64s andra avdelning. Grattis Jorma! Ja, tack. Vad tyckte du om Blue Jeans and Go
Ronny då? Ja, hästen har nu bra loppen hela tiden och nu och första vinster och han tyckte bra normal och en bra starthäst. Var det ingen fara i starten? Tänkte precis när du skulle vända upp för Blue Jeans and Goan har väl inte öppnat jättesnabbt tidigare? Nej, jag öppnade bra och tyckte direkt på brostarten och hästen var jättefint. Tror du att hästen kan gå framåt med loppet i kroppen? Nu var det första segern. Ja, Jacko tyckte han att starta med och han bra. Tror du om Billy Idol idag? Jag hoppas det. Han är lugnare idag. Han är lugnare och värmning. Är det viktigt? Ja, jag hoppas det är normal och hästen och en platsen. Så. Får vi se om du kommer tillbaka. Grattis! Ja, tack! Jorma Kontio där. Seger med Blue Jeans and Go On. När vi vänder blickarna mot Kalmar. Och storfavoriten Heart of Steel som ska provstarta. Segrefilering får vi av Blue Jeans and Go On och Jorma Kontio. Stand up for the champions, stand up.